Secondhandbutiker är bra, roliga ibland. Riktigt bra score precis. En Harry Potter-bok och secondhandbutiken närmast mig där jag bor. Plockar vi upp detta Wii-paket. Fantastiskt. Vi bara påpekar liksom. En PS2 i ett vitrinskåp finns också på plats. Som de ville ha 500 spänn för. Inga handkontroller, ingenting till. Och sen så står detta på en hylla och där vill de ha 400. Eller 399. Två handkontroller, alla tillbehör och sen spelen. Alltså jag blev nästan lite mindblown. Den är bra. Och så två sådana rattar. Bara de 50 spänn styck. Skitsamma. Spelen är sjuka. Jag är så glad. Alltså. Okej, okay, inte det bästa. Men jag tror faktiskt det kommer bli ett spel jag kommer spara ändå. För att de är jäkligt kul. Så ja, då har vi den. Boom! Mario Party 8. Alltså underbart. Mario Kart Wii. Ja, Zelda Skyward Sword. Oh damn. Och sen så Wii Fit till detta åbäke då, som förmodligen kommer lämnas tillbaka, eller om jag kan sälja det för 100 spänn kanske. Tiger Woods 07 och sen ett Wii Fit till. Så intressant, men ja, titta. Alltså come on man. Ja, bara dela med mig den. Tummen upp. Medan hockeyn är igång så passar jag på att tradera lite. Jag slog till på de här på Marketplace. En kille skickade dessa lådorna för 50 spänn med frakt och allting. Det är alltså tomma Warhammer-lådor. Har vi någon Warhammer-fantast i nörderiet någonstans så hojta gärna. Jag vet inte, jag tänkte 50 spänn. Jag köper dem, lägger ut dem på Tradera och ser vad de går på. Så, Hallå, hallå mina vänner. Här står jag med lite prylar från lite second hand shoppande och ett marketplace fynd som vi ska gå igenom direkt faktiskt. En Switch låg ute på marketplace och jag haffade den direkt faktiskt. 1,8 gav jag för detta Switch-paket och det är inget dåligt pris. Lite anmärkningsvärda saker är att den ena Joy-Conen här, den lever lite sitt eget liv och drar liksom åt höger i menyerna och så vidare. Funkar bra att spela på, där upplever jag inga problem. Men vid menyerna så
dra den åt höger. Men inget problem ändå för 1 och 8. Vi har ett tillbehör här med sladd. Bara denna rackaren går för mellan 5 och 700 skulle jag vilja påstå. Där någonstans i alla fall. Detta är ju faktiskt en handkontroll till detta spelet som jag också ingick med Mario Kart 8 löst spel där. Och sen så då Pokémon Let's Go Pikachu. Så allting detta äger jag ju redan, men det är ju en klar resell här liksom. Jag ska nu hålla på switchen ett tag i alla fall för att försöka kunna eventuellt ersätta eller fixa den där. Sen second hand-rundan då. Vi har två fint skick på två handkontroller. En PS2, en original Xbox som saknar den lilla grejen. Men det ligger en här i min lilla extra material. Så den är ju komplett och fin och ska funka. Sen har vi Harry Potter och Halvblodsprinsen. Jättefin bok. 35 spänn. Brukar spara de här och sen bundla ihop ett nice Harry Potter-paket. Brukar mest stöta på ettan och tvåan. Jag har jättemånga av dem, men denna är lite ovanligare. Sen har vi lite spel. Jäkligt märkligt att stöta på japanska PSP-spel. Jag kunde liksom inte undgå från att köpa dessa. Inga wow-titlar, men japanska, ovanligt. Sen har vi King of Fighters 2 som jag faktiskt har i min samling redan. Ovanligt spel ändå, men coolt att hitta på en second hand shop. 25 spänn, Devil May Cry 3 tänker jag bundla ihop med de andra Devil May Cry-spelen jag har. Shrek Original Xbox, också ovanligt. Och sen en fin Blu-ray-kollektion, The Ultimate Born Collection, för 30 spänn. Så ingen dålig runda. Just det, glömde visa två snygga planscher för 15 spänn styck. Denna har dykt upp tidigare på detta stället och det är faktiskt den finingen där, lite sådär en reva där, men jag tycker ändå det är värt det för 5 spänn. Har denna i bättre skick, sen till min gode vän Primus Buzz Lightyear, kartong, skitcool. Boom! Loppisäsongen är igång äntligen. Man har ju lättat lite på restriktionerna, vilket gör att utomhusloppisar sker, och denna helgen var det dags. Och här är vad jag köpte idag. Detta är från två loppisar i Lund. Vi kan börja med spelen där. Väldigt, väldigt trevliga spel. Destroy All Humans. Denna går direkt. Oh, den känns lite lätt. Har den ingen manual? Yes! Nej, men ingen skiva! Åh, nej, vet du vad sjukt? Detta är sjukt. Detta är så sjukt att inte den har skiva. För jag har skivan sen innan. Jag hade inte kollat fodralen innan. Och den är jättefint skick. Alltså gud vad underbart. Alltså det är ju helt underbart. Fantastiskt. Och det märkte jag nu. Åh, komplett. Underbart. Vilken tur. San Andreas till original Xbox alltså. Sen har vi bilar. Den var komplett. Lite så ovanliga Xbox-spel. American Chopper 2 Full Throttle. Spelet är där. American Chopper. Och sen Skate känner jag att de ska man alltid plocka för att bundla sen. Och så Skate 1. Denna är ball, denna ska jag lätt spela. 50 Cent Blood on the Sand. Jag spelade det första 50 Cent-spelet, inget vidare. Mechassault, synd att den var platinum, men jag hittar kanske den vanliga först. Jag har alltid velat spela detta, så det ska jag testa. Sen har vi ett wrestlingspel. Ingen aning. Och detta ska också vara ett bra spel. 007 Quantum of Solace. En Nerdfield. Och sen så lite sånt krimskram som, ja, reseller business. En Buzz till Primus, två Minecraft-figurer. Här kommer det goa. Black Widow, Marvel, Toy Biz, skitcool. En vintage Batman. Palkia, Lodialga bland alltihop. De saknar en vinge där tyvärr. Catwoman tror jag. Och sen så två herrarna i bakgrunden vet inte riktigt. Turtles, riktigt feta DC-figurer. Och en Power Rangers i riktigt, riktigt fint crisp skick alltså. Oh.
Alltså underbart, ni ser, den brukar ju suddas ut lite, men den här är ju excellent skick, 30 spänn tror jag gav. Fler DC, Poison Ivy, Ascoola, en liten fake Masters of the Universe-figur. Så ingen dålig helg, och sen så såklart King Kong där i slutet. Så bra start på loppisäsongen måste jag säga. Tummen upp! Yes, yes, yes. Tänkte dela med mig av dagens loppishall. Vi hoppar rakt in i det och visar då två fina Guitar Heroes. Bland annat Metallica här, som jag faktiskt sålt för tidigare för lite över 500 spänn. Det är PlayStation 3-versionen. Sen har vi även en gitarr till Nintendo Wii. Om ni hittar de här och är lite inne på resell business, så rekommenderar jag att plocka upp, om man orkar, böket och stöket med att packa och frakta de jävlarna. Det är ju det som är det jobbiga, men ger dem 500 spänn och lite mer styck, så tycker jag faktiskt det är värt det. Vi går över här borta, och det var inte så jättekul fynd idag liksom. Då kanske inte ens det är ett fynd, men jag bara plockar lite så här PlayStation 2 Extreme Bowling 2006, liksom 10 spänn, Gustav 2, Ratatouille, Top Gun var väl den lite ovanligare där, cool, Lego Batman 2, Harry Potter till Xbox, Guitar Hero Legends of Rock. Kan man göra en nice bundle med en av gitarrerna där. Kill Bill, volym 1 och 2, Kong, Skull Island, Titanic. Ganska kul att hitta. Detta är ju en liksom riktigt maffig version av denna filmen. Det är en sån här 3D feature part 1 and 2 och vanliga filmen och massa göttigheter om man är into that. Det är inte riktigt jag. Ghostbusters köpte jag för att jag vill bara se den. Jag tror den är värdelös. Ni får gärna berätta om ni har sett den. Avatar hade jag redan, Extended Collectors Disc Edition. Sen har vi lite Disney-filmer. Lite Wall-E, Frost, Bilar, Bärgarens hejdlösa historier, Bilar 2. Bilar, insidan ut, Vajana och en Vajana 3D. Sen testar jag på denna, jag tar igång femma, Trolltyg i Tomteskung. Kände som en sån gammal tecknad serie som kan ha lite värde idag, men det var det inte. Sen har vi Karate Kid Collection, alla tre filmer, Jurassic Park, alla tre första filmer. Brädspel, Sagan om ringen, jag tror jag gav 50 spänn för den. Men komplett fint skick, super super fint. Denna kommer jag nu spara, Popkult, verkligen intressant. Det är liksom såna här frågor som man känner att man har lite koll på, bara baserat på denna bilden. Det är Stig Helmer, det är Totoro, det är Hulken, det är Mr. T, det är Lara Croft, det är Edward Scissorhands och Gremlins. Det är jättemycket man känner till, så jag tror att det verkligen kan testa ens nördkunskaper. Sen har vi då ett PlayStation 1 som låg i en riktigt äcklig påse. Om jag frågar vad du har för, vad vill du ha för hela påsen? 100 spänn. Tre fina kontroller. Jag har rengjort allting precis i alla fall. Ett sånt här ball minneskort med lite extra minne. På den tiden i alla fall. Och sen så var det massa brända spel, men de huttade jag ut. Jag vill inte ha det. Det var inget sådär. Running Wild var dock med. Originalspel. Fint skick. Och sen så var det, jag tror det är Pro Evolution Soccer. Och sen var det ett PC-spel där. Jag hoppas lite grann på att det är ett lite ovanligt spel. Men jag vet inte, vi får kolla det. Och sen har vi då en PlayStation Move-kontroll där för 50 spänn. Så det blir också en flip. Sen har vi massa leksaker. Massvis med leksaker. Kan någon komma på vad det här är? Det är inte Yu-Gi-Oh! Det är inte Digimon. Det är inte Pokémon. Det är inte Duel Masters. Det är inte... ja, något annat. Det här är Gormiti. Finns det många som samlar på Gormiti? Nej. Men jag tror att det är en linje som kom runt 2005, 2006, 2007 där någon gång. Och det är ju också ett spel. Man ser de här siffrorna under deras fötter. Som symboliserar, ja 2007 står det där. Något slags battle-grejsimojs. Ganska coola figurer faktiskt. Hade jag varit lite yngre hade jag absolut... vart på de här.
Lite såna här transparenta goingar. Just det, sen var här en Schleich-figur bland dess också. Aldrig sett den här innan. Ballat att det är Schleich, aldrig sett den. Så ja, lite kul. Jag gav 150 för alla Gomiti. Och sen bland dem så var det ju lite gött också med Pokémon. Bland annat denna Groudon. Jag tror inte jag har just denna versionen. Jag har lite olika, men inte den. En Rayquaza, Kyogre, Electabuzz som har tappat mycket färg. Sceptile, Blaziken, Minun, Mudkip. Ja, men lite, och sen fake Venonata. Och sen den hängde liksom bara med en massa... Rosa Panton, äldre Burger King-leksak från 99. Qui-Gon, fattig, den hängde liksom bara med från någon krona någonstans. En Marvel X-Men-figur, glömt vad hon heter. Vi har en Ben 10-figur, det är några kronor styck för de här. Den här var väl en 20 kanske, det är Batman, DC Comics, någonting, någons fordon. Sen har vi Action Force, förmodligen många tillbehör som saknas och sen lite PJ Masks. Så i denna högen här så kommer nog allting att ryka in gärna på min Tradera Busy Moose-länk, finns i beskrivningen. Om ni är sugna på någonting här från denna högen, kolla också P5s Tradera som också finns länkat i beskrivningen. För det här kommer förhoppningsvis att säljas. Så ja, jag delar med mig den. Tummen upp!